Hej och god morgon! Idag är det faktiskt fredag. Jag har aldrig vloggat på fredag förut. Eller jo, det kanske jag har. På sommar kanske. Men jag tror jag aldrig gjort det på vanlig vardag. Och idag slutar vi 12. Slutar 12 är lika med ingen skola på eftermiddagen. Och ingen skola på eftermiddagen är lika med Trumpsers på Aikonen. Och sen vädret. Perfekt, 23-24 plus idag då. Inga moln på himlen. Vad ögat kan nå. Så idag är det bara Trumpsers. Det blir en vlogg från trädgård. Så nu är det bara att köra. Jag håller på att dö av svett när jag står så här alltså. Det är konstig omställning från att gå från vinterland till sommarland. Vi kör väl lite warm-up. Sen blir det lite new lunch kanske då. Vi startar här nu. Woo! Vad händer? Jävligt stis. Det är gott och varmt ute idag. Sant som fan. Jag står här och chillar, syns kanske på stilen. Dricker en näskaffe. Åh jävlar. Det bara kola på kanten. Ja nu jävlar ska vi få se sjuka bangers. Hopp notch alltså. Nocco. Sponsra! Tack så mycket! Eller de är... Det låter som vi redan är sponsrade. Ja, nej det är vi inte. Men liksom, någon gång så kommer det hända. Skicka gärna hem några flak karnival som starterpack. Det skulle inte vara några problem alltså. Ta det gärna! Jag bryter trenden lite här borta. Celsius med ananas kokos. Det smakar kokos. Ja, jag förstår så. Jag tror att det skulle smaka mer ananas än kokos. Nej! Nice. Till att börja den här videon alltså, hade vi tänkt att köra lite Game of Add-on. Det är det som är på gång. Vi kör lite special add-on. Som ni kanske, alltså ni som vet vad add-on är, att man kör ett trix och sen ska nästa köra det här trixet och lägga på ett extra trix själv. Men just nu så tänkte vi liksom vi kör där fast utan fötter och knän då. Så du måste göra alla trix vart som helst förutom knän och fötterna. De enda flipsen är Cody och Bala som de är ryggtrick och Lightning Kaboom. Säk och Kaboom, jag vet inte. Där är, nej, ingen där... av oss kan Kaboom så vi skiter. Och sen är fötterna i på det. Ja just det, då använder man ju fötterna så då struntar vi den. Och ingen stock heller, det är också fötter. Så utan fötter och knän kör vi. Det är lite bra warm-up inför vloggen. Eller vi har kört lite warm-up men vi kör ännu mer warm-up. Men häng med vet jag. Du får börja för du är sämst. Eller vi kör sten, sax, påse, blir färd. Vi kör sten, sax, påse. Ja, men sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Ja, nu börjar jag klippa min påse. Så jag börjar. Sen ska du göra det här tricket och lägga på ett. Jag gör det här tricket och det här tricket, lägga på ett till trick. Och sen ska du, ja, jag tror du fattar nu. Jag hoppas ni förstår för nu har jag förklarat på alla möjliga sätt som finns. Ska vi börja med en cat twist? En cat twist. En basic. Där ja, en cat twist i ryggen. Visst, jag hade kepsen på mig. Nu är det din tur, se om du klarar den där. Ja, jag hoppas det. Okej, vi kör en, alltså börjar med cat twisten, men vi lägger på en halv cat twist efter det så. Så till magen alltså. Mitt hår är för jävligt, jag ska klippa mig på tisdag, men då skiter vi, nu kör jag tricket. Nej, jag tror inte jag ska klippa mig här. Jag tror inte jag ska klippa mig här. Jag kör en cat twist och sen halv cat twist och sen Cody till magen. Oh yeah, vad. Vi kör lite regel switch up eller sa vi ens här förut att vi körde så där. Nej, jag vet inte, men vi kör i alla fall bäst av tre. AK försten upp till två. Det är så jävla svettigt ute och vi bara kör lite annat sen så. Vi kör försten till två eller bäst av tre. Fan, nu förklarar jag för mycket. Nu kör vi flip cat twist, halv cat twist till Cody till mage. Ja, just det, vi har en rebay per addon. Varje rond får man en till rebay. Jag tror man inte kör så egentligen, men så kör vi nu i alla fall. Vad jag headscrappar på den här. Det var typ hela koden var på huvudet alltså. Vi kör replay på den där mag, utan mage, för den var snygg. Det är ju stilpoäng för det eller vad? Yeah. Så då lägger vi på en halv fidget spin på den här. Jag tror det var cat. Halv cat, Cody. Där, halv fidget. Ja, till ryggen. Äska! Kolla här, himlen är så himla blå som man kan använda som green screen. Där ja. Okej, nu är det dags att testa och se om det går. Lägga på någonting på. Förra gick ju lite sådär som ni såg med headscrapen och allting. Jag
Jag landar snött. Det här var faktiskt jobbigt. Ska vi köra mer omgångar? Nej. Det här challenge har varit väldigt bra känner jag. Först skulle vi köra upp till 3. Sen kör vi bäst då 3 och sen slutar vi helt. Fast det här var fan jobbigt för vi körde in en gång innan man. Okej, så nu kör vi bara lite randoms flippers. Så nu kör vi bara liksom, ja, vi kör massa flips och har roligt helt enkelt. Har det bra i värmen här? Ja, det är fett gött ut alltså. Jag hoppas att ni gjorde något roligt den här fredagen också. Om ni hade så här bra väder som vi gör så att säga. Ja, jag hoppas att ni hade, annars missar ni ut på någonting riktigt bra väder. Ni ser ju bakgrunden liksom. Det... Alltså det är inte ett moln på himlen alltså. Som ni såg där så kunde jag göra den där greenscreen-grejen med himlen liksom. Så inte ett enda moln på himlen. Jävlar, jag flög jättemycket åt sidan när det blåser. Va, jag sätter upp tofsen. Inte så ofta jag gör faktiskt, så ni kan ju gissa att något sjuk kommer gå ner. Eller jag vet inte, vissa av er kanske är sjuk för många har svårt att landa dubbel från. Mig är det jävligt sjukt. Som inte kan göra kombos i alla fall. Okej, så vad jag kommer göra är double back till double front. Jag testar igen, jag överroterar typ så. Jag bara kör. Det är fortfarande typ 24 grader. Skitvarmt ut där. Det är du typ där det varmaste på hela dagen. Vi måste ha vatten snart tror jag. Men vi kör nu i alla fall. Eja. Åh, overrotate. Va, den där räknar vi som länder då. Ja, det tycker jag också. Ja, det var för lång tid innan du ramlade. Sick bangers. Va, fist. Dankus. We'll be back after a pause. Jag måste ha vattenflaska. Det är för varmt. Jag ska köra lite tricks för den nu som det är typ som varmast på hela dagen. Det är lite svettigt ute, vi är inte vana vid det här liksom. Det, om ni såg liksom den vloggen när vi satte upp trampen, förra vloggen. Jag tror det var 12 plus ute som varmast. Och idag är det liksom 24, det är dubbelt upp liksom. Så jävla skillnad bara på, alltså det är minnen en vecka sedan. Det har typ aldrig varit så här varmt i april innan. Det är extrem värme alltså. Nästan en liten live. Får gärna testa den här också. För jag har inte sett många köra en sån här live. Jag har ärligt talat inte sett många köra sack spins någon gång faktiskt. Pröva liksom att göra en sack halv till Cody. Jag sitter redan svettas. Nu måste jag resa. På mig. Jag måste stanna vinkel. Jag hade ingen höjd då. Lid papp distraherar dig. Tänker för mycket på låten nu. En sketch som är i helvete, men den gick alltså. Om ni vågar testa den här, pröva den alltså. Den är galet skönt tycker jag. Svår är den också om ni vill ha en liten utmaning. Måste ha riktig power i alla koder som ni ska kunna göra den där. Kolla power shit fram. Sitter och kollar på nu. Ja, kolla det. Från Freemur i Norrköping. Det är inte våran video, eller hur? Nej, det är Joakims Freemurs video. Ja, nice. Det är nu och Jola som ska komma ut från Gravity Bros. Ja, det är ju vi ju. Det är vi. Wow, shit. Ska Leo och Joel lina en Renderline. Titta på den här. Där är vi Joels Roundy Boy. Fett sketch. Här kör Leo sin Roundy Boy. Den där var clean. Ja, den där var fett clean också. Och här kör den. Där ja. Too clean alltså. Ja. Nu känner han på comeback, men den har ni redan sett i vår video. Ja, den har ni sett i våran video. Vi ska inte spoila hela Joakims video. Nej. Den får ni gå och kolla på själva. Lite liksom. Sneak peek. Ja, shoutout till Joakim i alla fall. Och Leo. Det var faktiskt galet alltså. Det var en sjuk dag på Freemur. Tyvärr kan vi inte köra lika sjukt här, men... Men det kommer någon gång. Crazy. Någon som tog lite för mycket solskyddsfaktor på kroppen. Kan det ha varit jag kanske och wipa in en till kropp med allt det här. Bro, det här är en riktig jävla summer wipe. Sensuellt montage här. Hoppas vi inte blir så age restricted på YouTube för att jag håller på med... Nuggar in lite loop. Kör lite loop på axlarna. Bättre glid i flipsen. Kondisarna kommer bara gå som smoke liksom. Nej, jag har hört talas om att det är jävligt bra för bala alltså. Där man bara glider fram liksom. Nu kommer jag nog mer klistras fast i studsmattan. Jag har så här mellan fingrarna och grejer. Jag tror jag flippade straight typ 5 timmar snart. Ja, jag tror det. Vi kom typ hem, vi slutade lunch idag i skolan. Alltså, då kom jag hem typ vid 12, kört flipsen och sånt dess. Nu klockan typ 5:30 kanske. Hur är statusen just nu? Majonnäs, bättre än så blir det inte. Nej, men det är varmt fortfarande. Det börjar blåsa lite nu. Jag vet inte vad jag ska köra nu, för nu är det jävligt varmt. Och när det inte blåser känns det som att man ska dö. Och när det blåser så flyger man iväg. Jag gjorde typ något förut och då flyttades min kropp därifrån till liksom dig. Jag är så jävla lightweight, man. Så jag bara flyger med. Jag kan ju ligga så här. Det blir som Fortnite, så jag flyger iväg. Jag tar upp min glider liksom. Man ska köra en Cody, men flyger iväg till Tilted Towers istället. Det är bra loot där inne. Nej, men vad fan ska jag göra då? Dubside är inte datten.
Easy bandit. Det var knappt så jag orkar den här. Topside, alltså det är enkelt men det tar för mycket energi. Ja, det är jobbigaste tricket av alla. Det här är liksom, det är inget toe-flick, det är bara... Swagga marmen och sen hoppa högt som fan. Ja, och sen måste man veta var man är också. Man kollar ju efter den flips här. Vet man ungefär vart man är? Okej, så nu ska jag köra lite tricking. Jag kommer nog inte blanda in så mycket flips men jag ska försöka tricka ändå. Ja, lurar er. Tricking trait. Ja, ni tror att det ska vara flips men det är inga flips egentligen. Ska tänka ut ett trick så kommer jag tillbaka snart. Vi är på tricking arean. Ser det där tricking golvet? Nästan framover. Det är som framover hemma alltså. Jag försöker med lite nya tricking moves i alla fall. Jag har ingen aning om vad det heter men det skulle vara jävligt nice att fortsätta med en Valdes till popfull efter den här. Det känns så jävla nice ju. Ja. Visa tänen man har fått idag. Eller jag vet inte om man ser så mycket. Men det är jävligt tänigt. Så himla nära. Den skulle vara så jävla snygg och sen hoppar in till en valde liksom. Sen popfull. Ja, jag ska försöka sätta den här idag eller vad? Bara keep grinding så har den. En ur mitt tror jag att trick. Vad fan skulle jag göra? Scootfull. Så heter det. Så heter det. Så heter det. Jag bara chansar. Oh, sketchy landing. Nej, vi kör inte någon mer. Chilla lite så att det inte skadar för att vi ska iväg imorgon. Ja, det är inte nice. Men inte imorgon när vlogg 100 också. Kan man kalla det här för en vlogg? Nej, men det är fan, ja. Måste vi göra något specialare? Ja, vi får se vad vi gör imorgon. Det är tunna då. Se till om ni har någonting som vi ska göra. För jag kommer försöka ladda upp den här imorgon bitti då. Så liksom innan vi åker ska den här försöka vara färdig. Så vi får se. Ni kanske säger något häftigt som vi kan göra. Men släng ner massa jävla förslag på hur vi kan göra på vår 100 vlogg special. Kommentera snabbt som fan vi ska göra imorgon. Jag ska köpa på var kanske vän. Jag är rea på i Linköping. Men vi får se vad som händer. Jag behöver på den här skor som jag har bra grepp att trycka in på asfalt. Vi gör inte det ofta. Men det kan hända när vi är bra så. Så det är planer. Low-key planer om vi inte har något annat. Men som sagt det är hundrande vloggen om vi vill göra något då. Ja, vi måste göra någonting specialare tycker vi i alla fall. Och det hoppas att ni tycker också. Så säg någonting häftigt vi kan göra. Det kan ha någonting med 100 att göra. Kan ha någonting med inte 100 att göra. Det är skitsamma bara att vi gör något häftigt. Ja, nu hänger med. Tack för det. Man kan ha fulaste tårna i hela livshistorien. Jag har tår med långa jävla naglar på. Jag har inte klippt dem typ ett år. Men om vi jämför här. Skit jag fan tår han. Han har klippt naglarna men fan inte gjort rent fötterna. Jag vet inte hur de blev så jävla skitiga. Är det från Asak eller? Nej, kan inte vara från Trumpen det här. Det där är gjort. Alltså det ser ut som att jag har en sån skitframe runt hela foten. Så. Känner ni lukten? Det gör ni troligtvis inte. Men... ja, vi ska äta den där grilled meat, you know. You know, smell good meat, you know. Smell good meat. Det där vi ska käka lite grilla. Ja, vi ska ta och äta lite. Så tar vi oss syns efter maten sen. Inhala lite föda. Hey, ja. You know what's up? Eller när vi, det kanske inte ni vet förresten. Men jag börjar köra sparkcykel. Nej, det har jag inte gjort. Jag tar ut den här. Jag vet inte. Vi ska upp till vårt basic spot och avsluta vloggen. Jag såg den här i garaget. Jag vet inte. Det känns lite weird att åka på den här nu. Men jag ska testa den. Jag åker inte längre men vi ska se vad jag har kvar. Hej. Tail whips. Jag är inte stis som de skoteråkarna som är nu för tiden. Jag har legat av mig typ 2 år nu. Det är inte konstigt. Jag har fan om med mig här. Jag vet inte. Det var jobbigt. Ja, jag tänkte med mig. Nu ska vi tillbaka och lämna den. Vi testar det här med. Åka fel håll. Åh jävligt. Vänta. Bil. Inte hit. Vänta, vi kör igen. Wow. Så du var satisfying det där. Jag var med fastnat till tarkanten. Framåt marsch. Snabbt som att åka upp för 2 steg. Vi gick upp för någon jävla backe där upp hit och den var ju Kebnekaise gånger 2. Fan, den är så brant så att den går upp och ner. Ja, den där va? Man går moonwalk. Åh, jag hör glassbilen. Den har jag hört hela dagen. Eller så är det bara jag som är dum i huvud. Det är kanske bara jag som hör vad heter glassbilen vid hjärnan. Efter skolan köpte jag ett 6-pack med glass. Jag åt upp 4 på vägen hem. Åt min 5:e hemma sen. Okej, nu har jag tänkt att avsluta dagens vlogg eller? Första legit. Eller legit. Ja, typ legit vloggen vi vloggar hemma. Ja, första som vi körde. Liksom helt legit fullt in på. Ja, jag måste göra. Jag tyckte det blev en ganska bra vlogg faktiskt. En rolig vlogg där. Kommer vara rolig att redigera så. Tänade som fan imorgon alltså. Det kommer vi vara. Alltså ni kanske kommer få se i nästa video då. Alltså vi kommer vara benat solbrända antar. Annars kan ni vara solbrända för då ska ni väl köra tramp. Eller flips. Free running ni får köra vad fan ni vill. Eller sola. Eller ja, det är inte lika cool. Nej, det är ju coolare att köra flips än att sola alltså. Man kan inte bryta nacken när man solar. Kanske. Ja. Och man somnar i stolen och sen så här. Och så blir man rädd för att det kommer en humla. Ja, som nu gör du fastnat i solstolen. Det kom en humla så vart jag rädd. Så typ åkte auxet ur högtalaren. Och sen vek stolen ihop sig. Jag vet inte hur det gick till. Ja, nu avslutar jag i alla fall dagens vlogg innan det blev förligt. Eller ja, det är ju roligt om det är lite men det är inte förligt. Ja, men i alla fall, jag hoppas att ni tittar dagens video var bra. Och om ni gjort det så trycker ni på gilla knappen. Om ni tror att ni trycker på gilla knappen, det ska det. Ja, tryck på subscribe-knappen då. Och ring din bot. Ring din bot. Ring din bot. Ja, men i alla fall, det är allting som jag vill säga för den här videon. Syns i nästa video! Hej, skuddo!